Ja, välkomna tillbaka till Crusader Kings 2. När vi slutade senast så höll jag på att överväga om jag skulle försöka fängsla Erik the Heathen här. Jag har ett giltigt skäl för att han... jag har också ett giltigt skäl att försöka fängsla honom. Han försöker... det räcker nog med en åt gången, tror jag. Jag skulle kunna försöka med han först i och för sig. Du har Sverker på din sida, men och Sverker gillar inte mig så där jättemycket. Men det är nog bättre att börja med dig då, Håkon. Kan jag be dig sluta plotta? Nej, det kan jag inte. Nej. Du där, du åker i fängelse nu. Han kan revoltera och då blir det ju krig. Vi får se. Ah, ni misslyckades. Och han gör rebell. To arms. Jag tror jag kan hantera honom själv. Jag tror inte jag behöver kalla in Danmark. Då är det dags att mastra ihop lite styrkor igen. Nu går klänningarna som vanligt. Behöver en båt. På båten. Tack. Han är wounded nu, min biskop. Kättarna i Sörmland anföll honom. Spända flottan. Call to arms. De har någon dansk revolt på halsen. Okej, jag kan ju knappast säga nej en gång till alliansen. Men jag måste ta itu med mitt eget uppror här först. Han ska gå... Ja, han slår ihjäl den lilla armén där, ja. Ej oväntat. De hann inte ihop. När över, ja. Nu måste vi slå ner den här armén. Running away, eh? En son till! Oj, oj, oj. Havelock heter han. Bara de på Gotland gillar mig ännu mer. Slå ihjäl dem! Ja. Nähä, det var det andra kriget som vann. Och jag har fängslat... Jaha, nej, det var en skånske. Det var det danska kriget som tog slut. Danske kungen vann. I am shocked that I find that you have appointed a heretic as your advisors. Har jag en heretic på mitt council? Låt mig gissa att det är du då. Du är nyast. Nej. Ja, du är en sån. Jag kräver att du konverterar. Nej. Tar vi någon annan då? Ja, inte du! Så belägrar vi Värmland här. 49% war score baseras då på två strider. Rebels control all the holdings, det är att de har Värmland. De har alltså Saxholm och Arvika. Som ändå kommer att belägra i turordning. Om jag vore Erik the Heathen nu så skulle jag slå till. Jag skulle passa på nu. Exiled? Du är lowborn, du är inte viktig. Om jag vore Duke Erik the Heathen nu så skulle jag passa på att slå till som sagt. När jag redan är upptagen med ett annat krig. Får se om han är så pass slipad. Det lär ju tyvärr bli vasse ganska snart. Som sagt, jag kan kalla in allierad. Men jag tror inte jag behöver danskarna till det här. Och min fru är gravid igen!
Vem är det som är... Är min steward heretic också? Nej, jag bytte fel. Ja, du är fängslad nu. Jag behöver en ny steward. Inte du! Eller jo, du kanske gillar mig mer då. Du är ett annat problem som jag måste ta itu med sen. Först ektehiden, sen hertigsvän. Det här är, det här är dubbelt bra faktiskt. Kan du konvertera? Nej. Du har inga claims. Banish. Jo, det här är dubbelt bra, det här med Värmland. Eftersom jag har hertigdömet kommer jag nu ta över även grevskapet. Offer peace. We surrender. Count Håkon lose 200 prestige. Count Håkon of Värmland is imprisoned. Accept. Och då har jag då greven i fängelse här. Jag kan ta hans titel ifrån honom. Och eftersom han är förrädare så kommer mina vasaller inte att protestera. Så, nu har du ju inget grevskap längre. Det här tillhör faktiskt mig personligen. Sen är min domänstorlek här gick upp till 4 och 6. Det är därför det är bra att ha lite marginal såna här tillfällen. Och nu kan jag disbanda den här. Och det här bör då ha ökat min potentiella armé-storlek. Jep. Det är väldigt bra inför att jag tänker söka fängsla dig. Och mina tvillingssöner behöver utbildas. Det ska jag göra själv, har jag tänkt. För då styr man deras uppfostran själv. Det är bra. Man kan styra vilka traits de får. Japp. Jag bara väntar på att mina arméer blir återställda. Du borde verkligen gilla mig nu. Det gör du. Då kan vi flytta min chancellor till Östergötland och Duke Sven. A son was born. Ännu en son som behöver titla mark och så vidare. Ja, vad har jag tagit nu egentligen? Cohen har inte tagit. Cohen the Barbarian. Inte Conan alltså, utan Cohen från Discworld. There's always a place at my table for a warm spot in front of her. The kindness of King Rinswood impresses Queen Sigrid. Oh. Jag tycker min drottning ännu bättre om mig. Alltså för att vara ful så har han fått ganska många barn. Ja, de vill ha sänkt skatt. Absurd request. Kan jag muta honom? Ja, jag mutar honom. Jag får problemet att försvinna med lite hjälp och lite pengar. Så, nu har vi konverterat även sörmlänningarna. Då kan vi skicka dig dit där du var. Försöka konvertera även Värend till katolska tron. Research. Hur går det med min plott? Ja, ah, den är inte lika stark alls längre. Du kan tänka dig gå med.
tror det kommer att sluta med att jag måste anfalla honom. Men jag tänker inte göra det förrän jag har tillräckligt återställd militär styrka. Han konverterar folk nere i världen. Bra. Du där, vem är din arvinge? Ja, det är också han. Aj, aj, aj. Hans militära styrka växer också. Kommer behöva danskarnas hjälp för det här. Du gillar mig. Det kanske är, hans militära styrka var lite försvagad just nu. 77% har han. Han har normalt sett 4500 man och har 3500. Jag har 4500 just. Nej, 4000 just nu. Så jag har lite mer. Så det kanske är läge. Ja, tärningen får kastas. Jag kan inte ha det så här att jag har en dåre här som vägrar. Och som har så pass mycket makt. Du ska i fängelse. Vad säger du? Jag säger nej. Uppror Danmark. Vill du hjälpa mig? Det vore tacknämligt. Och tacksamt och allt sånt. Du behöver åka båt. Där kommer de. Jag behöver pengar. Ah, Danmark kommer. Danmark kommer. Danskarna kommer. I det här fallet. Väldigt sällan i Sveriges historia man kan säga det som något positivt. Dansken kommer. Han har 3200 man. Han kommer väl att försöka. Det är rätt så jädra jämnt. Finns det någon flod här? Nej, flod är nämligen dåligt. Flod är dåligt när man anfaller för att ha försvararen en bonus. Här kommer danskarna. Jag tror vi ska försöka vänta in dem lite. Vad hände där? Norge? Du har väl inte... Nej, du har ingen norsk allierad. Varför är Norge här nu då? Vad gör du? Kung Olav. Han anfaller också Erik de Heiden. Han vill ha mark från honom. Okej, då har du två frontskrig att slåss emot. Min kära vän Erik. Nu kommer dansken. Ah, the cook complained to me about my son two flowers. Tempter tantrums. He punched her son in the face. Det var nog be patient. Nu behöver jag hjälpa dansken här tror jag. Charge! Take that, dansjävlar. Temperate bara. Ja, han blev temperate. Nu belägrar vi Uppland. Det var tur att danskarna kom till min hjälp. Vad för peace? White peace? Nähe du. Mitt mål är att fängsla dig. Går du inte med på det så finns det inga poäng. Det är något form av rebelluppror här inne i Skåne också. Nästa mål måste ju vara att försöka ha ihjäl Duke Sven. Oops. Vi får helt enkelt avbryta den här omgången nu. Jag kan inte spela in när jag har sladden i för att då får vi brus på den här bärbara datorn. Så vi får stoppa där och när vi kommer tillbaka nästa gång så får vi se hur det här kriget utvecklar sig.